Så, hej och hjärtligt välkomna till 444. Och vi spelar idag in här i Lindome. Kan säga att det är en ganska mild junidag här. Relativt låga temperaturer och en ihållande termikvind. Termikvind är de här varmvädersvindarna. Och i och med att marken är kall så blåser det nedåt såväl som den vanliga västan vi alltid har här på västkusten. Jag tänkte fortsätta lite grann här med förhållandet mellan mening och objekt. Vi talade ju tidigare om syntetisk a priori. Och att definitionen måste komma innan kontakten med empirin. Det blir liksom något orimligt att hävda som väldigt många utav empiricisterna att begreppen kommer från ett beskådande av verkligheten. Ursäkta mitt skratt där, men det är någonting man får suga på som en god karamell, och inuti så finns det en fantastisk överraskning, och det är att många utav de här slutsatserna, när vi väl förändrat våra intuitioner, visar sig vara totalt vansinniga. Och vi talade också om att vi får ett slags glasögon. Det här är ett bra sätt att förklara hur kommer det sig att vi delar den här utvecklingen av kategorierna. Alltså förtydligandet. Och när vi pratar om kategorin bil som måste vara från början, så är den här bilen väldigt otydlig. Den är inte något vi kan se egentligen, utan detaljerna kommer senare. Och det är det som ger de här glasögonen då. Vi utvecklar begreppet, det ingår i en hierarki då. Men nota bene, det generella begreppet har mindre styrka. Det är inte någon platonsk värld här. Men när vi styr oss ifrån empiricismen så sätter vi inte kurs mot rationalismen, utan vi försöker hålla oss mitt emellan. Och det sista vi sa i 443, det var att det här motsvarar meningar, alltså i termen betydelser. Man går så att säga förstå, allt är förståeligt i olika grad och i olika styrka. Men observera. Alla budskap är strikt taget inte sanna. Och det vet vi ju mycket väl ifrån beskådandet utav TV och radio och allt det här vi har nu på internet. Allt är inte nödvändigtvis helt sant. Och det är faktiskt så att vi kan ha en alldeles utmärkt uppfattning om språket och förstå meningen. Men det behöver
inte innebära att vi vet att de här meningarna är sanna. Vi kan inte avgöra det från att enbart titta på meningarna, betydelserna. Ni hör här att vi styr kosan bort från det stup utan återvändo som är rationalismen. Men hur vet vi då om något påstående antingen är sant eller falskt? Ja, man kan säga att det finns två sätt att nalka sig det här problemet. Det första är att du kan logiskt bevisa påståendet baserat på några axiom. Men i slutändan så beror sanningen på sanningsvärdet ur axiomen. Vanlig härledning. Och för det andra så kan du empiriskt försöka bevisa ett påstående baserat på hur det stämmer med världens fakta, tillståndet i världen. Men problemet är att om världen är ett budskap, en betydelse, så kan du inte helt enkelt jämföra de två påståendena och härleda att en är felaktig och den andra är sann. Och även om man har två stycken konsistenta betydelser, är det så att existensen av dem faktiskt involverar att de är valida. Här hör ni att lite antydning till den klassiska logiken kommer upp här. Skulle det kunna vara så att det finns andra motsägelsefulla fakta, uttalanden, propositioner som du ännu inte har stött på? Under medeltiden så var det många som trodde att jorden var platt och att planeterna snurrade runt jorden. Och det här var ett sätt att förklara våra observationer. Och det här fungerade så länge som människor inte hade tydligt märkt det faktum att du kan fortsätta röra dig i en rak linje över haven och att du kommer återvända till den punkt du en gång startade. Och den följande vetenskapliga utvecklingen har också
kullkastat många trosföreställningar och teorier. I det förflutna och hur kan du veta att du inte i framtiden kommer att finna motsägelse till det som vi idag håller för att vara sant? Det skulle jag säga är en mycket, mycket viktig fråga. Sällan berörd bland filosofer och tänkare. Jag skulle vilja vara lite elak och säga att nutidsmänniskan begrundar aldrig någonsin detta. Låst som hon är nästan i ett nu. Exempelvis om så vore att i ditt land så ljög alla politiker och att tidningar och tv ordagrant repeterade dessa lögner ord för ord. Och därmed skulle alla påståenden som du kan se och höra vara ömsesidigt konsistenta. Och du skulle kunna bekräfta att påståendena som rapporteras i tidningarna är sanna just på grund av att politikern faktiskt gjorde dessa påståenden. Men egentligen innebär inte detta att politikern säger sanningen. Om en politiker är överens med en annan politiker så skulle den här överenskommelsen, den här konsistensen vara precis som tidningarna som rapporterar vad politikerna har sagt. Och den här överensstämmelsen säger heller inte att det är strikt taget sant. Och även om det vore så att politikerna inte var överens, så har du fortfarande inget sätt att veta vilken av dessa politiker faktiskt är sanningsenlig. Eftersom då skulle du enbart försöka finna fler sådana överensstämmanden eller motsägelser mellan dessa politiker och andra observationer. Som skulle kunna vara en bekräftelse av vad någon eller andra säger. Men som vi har gått igenom så är det inte så att bekräftelse motsvarar sanning. Och det här är någonting att begrunda i dagar som dessa och även tidigare. Folk utgår från att en politiker har sant och en har fel. Och det är lika fel att utgå från att alla politikerna har fel. Och det går heller inte att säga att det är mitt emellan. Och det här har vi en väldigt intressant invändning. Och som inte löses av den klassiska logiken för fem öre.
Och vi förstår här att vi behöver sanningsvärden på flera nivåer där olika algoritmer så att säga ger sanning. Så inte ett enda sätt att styrka ut sanningen. Vi behöver så att säga både lasso och koppel och fångstrep. Och varför skulle vi nöja oss med en sak bara som den klassiska logiken verkar hävda? Ett sätt som jag visst kan fungera, men när det finns andra sätt att så att säga ringa in sanningen och hjälpa till och komma närmare. Och vad leder det här för slutsats egentligen? Ja, det här kommer komma oväntat. Och det är att sanning måste vara någonting a priori. Innan någonting har upplevts så måste sanning vara där. Precis på samma sätt som egenskaperna och definitionerna. Vi har fått ett besvärligt problem. Vi kan inte känna sanningen genom att jämföra olika saker med varandra. Du kan endast känna, förstå sanningen om du postulerar något att vara sant. Och dessa postulat kommer att vara dina a priori sanningar. Skulle kunna kalla dem för axiom. Och när du ser på en politiker så kommer du på något vis a priori tro att han eller hon ljuger. Och naturligtvis så kan axiomen vara fel. Men du har ingen möjlighet att vara säker på andra sidan genom att jämföra med andra personer eller ens fakta. Och den här poängen är väldigt lik problemet med betydelse som vi tittade på tidigare. Vi noterade för att vi ska kunna se en idé i världen så måste du känna idén på förhand. På samma sätt så måste du veta vad sanning är för något. En slags outtalad algoritm. Du måste veta vad sanning är innan du ens börjar det här. Du kan inte finna sanningen där ute i världen. Och här kommer vår gode vän tillbaka. Den stackars René Descartes, Cartesius. Och vi vet ju alla att det här var någonting han kämpade med hela livet. Till sitt bittra ödes slut. Han insåg att han inte kunde lita på sina sinnen.
eftersom det skulle kunna ha varit hallucinationer. Och han kunde inte lita på sitt sinne, eftersom det skulle kunna vara ett ondskefullt väsen som kontrollerade hans sinne och ledde honom till falska tankar. Men han menade att han inte kunde betvivla sin egen existens. För även om han var påverkad av illusioner och hallucinationer, så kom han ändå att existera. Och detta är ju hans devis. Cogito ergo sum. Jag tänker, därmed existerar jag. Och Descartes gick vidare att bygga allt från den här propositionen, att han faktiskt existerar. Men naturligtvis så finns inte Descartes med oss längre. Och om vi nu identifierar Descartes med den specifika kroppen och sinnet som föddes 1596 och dog 1650, så är hans existens inte sann längre. Och enligt detta, om du tar bort sanningen om hans existens nu, så kommer allt som han tidigare har sagt och som var baserat på sanningen om hans existens även vara falskt nu. Och det enda möjligheten för att det som Descartes sa vid det här ögonblicket skulle vara sant nu, det är om hans existens vore sann även i detta ögonblick. Även om detta inte skulle kunna vara hans sinne eller kropp. Huvudpoängen är att du kan inte känna några sanningar om det inte är så att du helt blint accepterar vissa sanningar. Och vilka axiom du accepterar för att vara sanna är helt och hållet ditt val. Vi kan aldrig någonsin reducera axiomen till andra betydelser eller propositioner. För det finns inget sätt att veta om dessa tillägg också är sanna. Och den här kollapsen, så att säga, av kunskap, den är så fundamentalt så dess betydelse helt enkelt inte kan överdrivas. Men faktum är att den här kollapsen ger oss en mycket viktig startpunkt. Nämligen att vi har ett val att acceptera vad som är sant. Och dessa val utgör effektivt olika teorier eller världsåskådningar om verkligheten. Vilka
verklighet bör vi då välja? När du väl har förstått att det finns väldigt många möjliga axiom att välja mellan, så behöver du fråga dig, vilka av dessa axiom bör jag välja? Och vart utav mängden av axiom du väljer kommer naturligtvis att fungera för några fakta i världen. Eftersom när vi börjar med dessa axiom, väljer dem, så kan vi härleda dessa fakta. Och många av dessa axiomer kommer heller inte vara konsistenta med vad vi finner i världen. Och när du stöter på en sån här konsistens, så står du inför ett nytt dilemma. Borde jag förkasta mitt antagande och följa vad världen talar om för mig? Eller borde jag betrakta mina antaganden som sanna och istället betrakta de fakta jag får från världen som varande falska? Det här är naturligtvis inte så lätt som det låter. För om det är så att du beslutar dig för att helt enkelt göra dig av med de trosföreställningar du har med varje ny observation och som leder till inkonsistens med vad du har lagt som axiom, så kommer du lätt förledas av dessa politiker som berättar för dig sådant som du inte tror på. Men å andra sidan, om du beslutar dig för att aldrig göra dig av med dina axiom, dina antaganden, och om dessa antaganden är felaktiga, så kommer du tro att sanningen är falsk. Och problemet i bedömandet involverar hur skiljer man sanningar ifrån lögner. Och när du jämför två uttalanden eller hävdanden, så vet du inte vilken som är sann och vilken som är falsk.
eftersom dessa är helt enkelt två propositioner. Som antingen kan vara sanna eller falska. Och om du använder världsliga fakta för att bedöma sanningen i dina trosföreställningar, då kommer du finna att några fakta stärker dina trosföreställningar, medans samtidigt andra fakta förkastar dina trosföreställningar. Borde du nu betrakta de förkastade fakta att vara sanna eller vara lögner? Om du betraktar dem som sanna, så kommer vi sluta i ett klassiskt problem. Och det är vägandet mellan konsistens och fullständighet. Någonting vi har tagit upp så ofta tidigare. Nästa här så behöver jag min tavla, tänker jag. Så jag tror att det kanske är bäst att runda av. Men vi kommer ge oss in på både popper och paradigmskiften. Jag fortsätter i 445 och tackar för mig.